I detta videoperformance av Pia Arke syns Sven Erik Bendix Almgren, som var anställd vid Köpenhamns geologiska museum vid tiden och specialiserad på ryggradsdjur från Grönland. Vi hör honom i en intervju tala om den mytomspunna grönländska amfibieödlan, Tupilacosaurus. Videon pendlar mellan scener som symboliserar det vetenskapliga och scener som symboliserar det mytologiska där Arke läser upp instruktioner i hur en skapar en Tupilac. Och samtidigt ser vi henne repetitivt stapla pappersark med vetenskapliga texter och illustrationer som i slutändan kan liknas vid en ryggrad. En tupilak är enligt den inuitiska mytologin en figur med magiska krafter som användes för att döda, skada eller bringa sjukdom till fiender. I anknytning finns verket Få bara beröras med tummen och lillfingret som även syns i videoperformanceverket. Vetenskapens rationella sätts i kontrast mot mytologins intuitiva världsordning och Arke riktar därmed en kritisk blick mot den västerländska vetenskapstraditionen.